Ja, nu är vi i princip färdiga på den här nu. Vi kan kanske sätta lite mark. Och så vill jag sätta lite lager på den här. Fast de har döpt om det till tags. Så om ni klickar på tags här så ser ni att nu har jag inga tags här. Så att jag gör lite tags. Så jag klickar på plus här. Tak kan vara ett tag. Mål. Det kan som sagt skriva på svenska också, men jag brukar skriva på engelska för att det blir mindre trubbel. Tak. Ja, det kanske räcker sådär. Ja, mark kanske man skriver mark. Och den där, den säger att den får höra till lagret som heter tak. Där får hitta vägg. Och då har jag ingen mark. Ska se om det funkar. Ska se, jag gömmer taket. Ja, det är bra. Så. Sådär ja. Jag gömmer taket. Jag tänkte att det blir lite snyggare om man kan sätta saker så att det ser ut som att någon bor här. Jag lägger gardiner. Här tar jag en liten fusk. Jag lägger en liten ta pentool här. Och sen ritar jag ut den bara så där, bara för att det är något att snäppa på. Och sen går jag och hämtar på 3D-värld och sen gardin. Gardiner går att modellera själv i SketchUp. Och om man skriver Tumba gymnasium så under models här så hittar ni. Jag tror jag gjorde, jag tror jag slängde upp en gardin just. Nej, okej. Okay. Det har ni inte kommit upp ännu. Nej, men då får vi väl ta vilken gardin som helst. Jag skriver curtain. Curtain. Se till att det inte tar något som väger så mycket. Heter det inte curtain gardin? Ja, snälla någon. Ja, vad heter då? Curtain. Heter väl curtain? Eller är det curtain? Nej, det var det inte. Oh, det kanske det var förresten. Ja. Det hittade jag inte bara därför. Jag tar den som jag redan har här. Jag tar den här. Så jag tar Ctrl-C och så pastar jag bara in den. I min scen. Ska vi se, vart tog vi dig? Där. Sådär. Och Ctrl-V. Ctrl C och Ctrl V. Ja, där har vi det. Och nu blir det lite enklare att positionera här när jag gjorde en liten fusklinje där, så jag släpper den dit. Så där ja. Oj då, det var lite för kort. Ja. Tar jag bara den där och så flyttar jag den rakt åt sidan. Typ där. Och den där är lite större. Den är längre, så jag klickar på S för scale. Sådär. Typiskt. Ja, sådär någonting. Egentligen så skulle jag kanske vilja ha att det ska synas, att den fäste som sitter fast i väggen här, men i det här fallet så kommer jag att göra en inomhusrendering, då spelar det ingen större roll. Sådär. Fönster kanske jag vill ändra på också. Jag får gå in i komponenten här och så väljer jag en. Vad händer med dig då? Där har du. Ska vi se. Och så väljer jag material. Select. Och här ska jag ha något som heter glass och mirror. Där har vi den. Jag tar den där. Så. Så där ja. Och ja, kanske gör en mark förresten. Så sätter den där. Drar vi ner lite grann. Klicka några gånger så jag får en komponent av den. Make component. Great. Åh oh, nej. Fastnat. Oh, typiskt. Typiskt. Så. Ja, sådär. Ja, jag kan nog ta fram allting. Tags. Då har vi taket där också. I det här fallet så skulle den faktiskt se lite bättre ut om man kan lägga någon tapet och sen stoppar jag in och möbler här, kanske något som man ser ut som att det är som en gård, lite träd och så. Det var allt.